Glimt Värmland presenteras i samarbete med V8-shoppen i Karlstad och ICA Supermarket Skåre. Mörka lågor och om det svärdet som slåss av sig självt. Min häst ska ni få låna och mitt svärd som slåss av sig självt om det dras av en man med mod. Årets föreställning i berättarladan i Rottneros heter Eddan. Och Västanå teater själva beskriver föreställningen så här. Eddan bygger på en samling nordiska kväden och verser som huvudsakligen anses vara tillkomna i Norge och på Island under åren 800-1000. Det är mytologiska berättelser burna av ett fantastiskt språk, äventyr med gudar, jättar, dvärgar och andra varelser. Det är mustiga sagor om skapelse och undergång, där humorn och visheten går hand i hand. Den poetiska Eddan i John Fosses version är ett spännande, poetiskt och sällsamt verk som skapat för Västanå teaters spelstil, där musiken och dansen är en organisk och integrerad del av berättandet. Scenen i berättarladan består till stor del av ett gigantiskt träd, Yggdrasil, och scenograf är konstnären Bo Jonsson. De fantastiska kostymerna, som ju alltid har varit centrala i Västanås uppsättningar, är gjorda av Inger Stinnebom. Och musiken i föreställningen har komponerats av Magnus Stinnebom. Och regissör är Leif Stinnebom. Föreställningen har premiär den 22 juni och spelas till och med den 8 september. Västanå teater är en speciell slags teater som spelar i en spelstil som är vår egen. Med väldigt mycket musik, med dans, med rörelse ihop med det mer vanliga skådespeleriet. Och vi spelar gärna mytologiska historier, sagor med metafysiska, övernaturliga inslag. Det gillar vi. Det ska vara lite saga över Västanå teater. Så att i år när vi gör Eddan så är vi verkligen på hemmaplan. Ja, precis. Vill du berätta lite grann? Vi har fått kika lite grann på repetitionen av Eddan. Vill du måla ut lite mer vad det handlar om och vad de kommer att få se? Eddan är de fornordiska gudasagorna som handlar om Oden och Thor och Freja och den magiska völvan, Seidekonan, som var med innan världarna skapades och som kan berätta om hur det gick till och hur det kommer att gå till när jorden går under i Ragnarök. Spännande. Jag förstår också att ni förra året hade cirka 30 000 besökare. Vill du berätta lite grann om detta? Ja, de senaste nästan 10 åren har i princip varit slutsålda. Så att vi har en stor trogen publik som återkommer varje sommar. Och det ser jättebra ut i år också. Vi har sålt någonstans mellan 70-80% av hela sommarens biljetter. Så det kommer bli fullt i år igen. Så vill man ha en biljett så får man snabba på då helt enkelt? Så är det. Man får inte stå och vänta och bestämma sig senare i sommar för då är inga biljetter kvar. Precis. Vi står ju just nu i en nybyggd del av Västanå teater och det är ganska så spännande saker på gång till hösten och vintern. Vill du berätta lite om det? Ja, det här blir nu en vinterscen som vi har byggt här. Så här kommer vi dels att spela en skolföreställning där värmländska skolor kommer hit. Det är Bortbytingen efter Selma Lagerlöfs novell. Och sen när det går mot jul så kommer vi att ha ett program som heter Västanå jul. Med sång, musik, dans, rörelse och också jultexter av Selma Lagerlöf. Och till det så blir det en väldigt fin jultallrik som vi får ihop av kulinarika här utanför Sunne i Västra Ämtervik. Otroligt, det ska bli spännande. Vad är det som driver dig till att göra just det här? Jag tror det är lusten att berätta. Jag är en berättare och älskar att berätta historier och gärna historier som de kan vara från förr men som jag tycker har något att säga vår tid.
Och om man då tar Eddan till exempel, så är det här med Ragnarök som jag är lite intresserad av. Jag har sett nu i dagstidningar under ett år att ordet Ragnarök återkommer ganska ofta. Det är som om det är många som känner att undergången kanske är nära, med tanke på klimatkris, naturkatastrofer och liknande. Och det som är lite märkligt, det är att Ragnarök i Eddan beskrivs som en serie naturkatastrofer. Det beskrivs hur vattnet höjer sig och sänker jorden. Alltså precis det som är på väg att ske nu när Arktis och Antarktis smälter. Så att de kanske visste någonting för över 1000 år sedan som är värt att lägga märke till idag. Verkligen. Vad länge har du varit involverad i Västanå teater? Jag har jobbat med Västanå i 30 år, så att det är mitt liv, Västanå teater. Hur går det med repetitionerna nu som vi fick kika lite på? Ja, nu är det eld i baken och andan i halsen. Nu ska allt på plats här, alla små detaljer som finslipas och alla danser, alla koreografier ska sitta ihop med det övriga. Så på scenen håller vi på för fullt. I kostymateljén så sys det, så symaskinerna går på högvarv. Det görs masker, det görs scenografiattiraljer och allt ska ju nu vara klart på midsommardagen. Och vi ligger bra till, men vi har mycket att göra, så att det är bara att spotta i nerverna och köra på. Är det lite nerver hos skådespelarna, tror du? Det tror jag. Så ju närmare premiär man kommer, desto mer på allvar blir det. Så att nu inser de att det ska vara klart på lördag, så det finns inget annat än att få det här att sitta ihop. Och hur många föreställningar har ni per sommar? Vi har nästan 60 föreställningar, så att det är ju ingen regelrätt sommarteater, utan det är helt enkelt att vi har lagt vår huvudsäsong under sommarhalvåret. För då har vi möjlighet att få väldigt mycket folk. 70% av vår publik kommer ju hitresande till Värmland och de kommer för att se Västanå teater och bor på hotell och stannar några dagar, så att jag tror det är många som har godo av att vi finns. Men ingen ska lägga en man till last, det som händer så många. För ofta kan den mäktiga lustan sätta den klokaste karl i klistret. Hjälp! Finns i mitt sinne. Inte tänk på kvinnfolk. Matlusten mister du. Sällskapssinnet dessutom. Det är bara sorg som tär. Man är mans glädje. Aldrig har en man älskat en kvinna högre än jag älskar henne. Jag kommer inte att leva länge om jag inte får henne.
som högt kan bära över eldstängsels mörka lågor. Och om det är svärdet som slåss av sig självt. Jag kan följa med dig. Min häst kan ni få låna, och mitt svärd som slåss av sig självt. Om det dras av en man med mod. Det är mörkt ute, men vi måste fara. Regnvåta fjäll, fram mot Trottygsfolk. Här i den här uppsättningen av Edda. I år så spelar jag Siv, som är guden Tors hustru, oskguden Tor. Och sen så spelar jag Gerd, som är en jättinna. Vill du berätta lite grann om de här olika karaktärerna? Ja, Siv som jag sa är ju Tors fru. Så hon är med i alla gudscener här, men har ingen stor roll så där. Men Gerd, hon är en jättinna som är... ja, lite farlig och lurig. Och guden Frej, som är Frejas bror, han blir kär i Gerd. Och hon blir kär i han, i våran version. Ja, så den såg här bara lite från det. Precis. Vad är den största utmaningen med de här olika karaktärerna för dig? Just nu så har vi lagt lite kampkoreografier, och det har jag aldrig gjort innan. Så det är en jätteutmaning. Ja, men vi får bara träna och... så kommer det förhoppningsvis att bli bra på lördag. Det blir det säkert. Hur länge har du spelat med Västernå teater? Kom hit i 2013. Då var det Nils Holgersson. Sen har jag varit med nästan varje sommar sen då. Vad är det bästa med att vara med på den här teatern? Det är ju att de blandar ihop folkmusiken och folkdansen, som är min bakgrund, med teater.
Så det är allt det bästa på en gång. Ja, det är den bästa platsen att jobba. Så. Känner du dig trygg inför premiären eller är det mycket nerver? Det kommer att gå bra, men vi har mycket jobb kvar. Det har vi. Mm. Stridsscenen som du pratade lite grann om, ni har hjälp av en tränare där. Vill du berätta lite grann om det? Ja, vi är så lyckliga att ha Bai Tao här från Kina. Han är en Peking operamästare, så han har jobbat med detta sedan han var liten. Ja, det är jättekul att få jobba med honom. Det är ju första gången som du sa för dig med kampsporten. Känner du dig trygg med honom som tränare? Ja, han är väldigt tydlig och han ser ifrån när någonting är fel eller inte fint. Eller, ja. Ja, han är en jättebra lärare. Har det varit utmanande? Ja, men väldigt kul också. Hur kom ni två ensamma till Jotunheimen? Säg ut! Vi är av Asars ett. Och vi vill nu fråga dig om du vill ge dig till gifte med guden Frej. Ser du svärdet, flicka? Smäckert och runristat här i handen på mig. Huvudet hugger jag av halsen på dig om du inte vill ge ditt ja! Svar ska vi ha innan vi åker hem. När vill du ge Frej din kärlek? Varre heter, som vi alla vet, en lugn och stilla lugn. Om 9 nätter ska Frej där inne bli given full kärlek av Gerd. Spelar Oden i den här uppsättningen av Eddan. Vill du berätta lite grann om din karaktär? Ja, Oden trängs han att förklaras. Det är väl den enda guden som alla vet om. Den enögda guden. Och, nej, han är ju liksom chefen då, som har ett problem för att Ragnarök kommer och han vet inte varför. Så han brukar hela berättelsen till att finna ut
Vad hände? Det är en stor karaktär. Är det en utmaning att ta sig an den? Ja, det är klart. Och också för att jag ska snacka svenska, så jag svorskar iväg. Precis, det är första året som du är med här på Västanå teater. Ja, det är det. Men jag kom hit första gången och såg en föreställning i 2007. För att vi skulle jobba tillsammans med Sinneboms i Norge. Och sen har vi varit här nästan varje år sedan det. Och för 3 år sedan så köpte vi oss en liten stuga bort i Östra Entervik. Och trivs väldigt bra med det. Så nu tog vi hela familjen hit och lever drömmen. Hur är nerverna inför premiären här nu? Ja, vi är lite spänta, självklart. Ser du fram emot showen i sommar? Ja, det är klart. Det är mycket jobb. Det är 56 föreställningar. Så, men vi gläder oss. Och vi märker att det är stor pågång. Vi har en hel bataljon som kommer här i början av juli. Nästan 40 människor som kommer från Norge för att se på. Och våra släkter och vänner, så det ska bli jättekul. Till denna sommar så har Västanå teater skapat en stor kostymutställning med scenkläder från deras tidigare föreställningar. Glimt Värmland presenteras i samarbete med V8-shoppen i Karlstad och ICA Supermarket Skåre.